Han såg lite sliten ut när han red fram genom den sommarklädda tösseskogen. Skitig Jens hade i 33 år levt ett tillbakadraget liv, långt ifrån dueller mot illasinnade. Han hade en gammal skottskada i draghanden som gjorde att han hade varit halvt sjukskriven och hade inte många dagar kvar innan han skulle bli utförsäkrad, eller uträknad som han föredrog att kalla det. Regeringens fas 3-program verkade bara vara till för de redan etablerade, så det kändes inte som ett alternativ. Därför hade Skitig Jens blivit mer än upprymd när han på sin Facebook-sida fått en förfrågan om han kunde åta sig ett jobb som förr i tiden, skrev man. Han visste inte mer än så, men åtog sig uppdraget som skulle gå ut på att rensa stan från ett gäng som på ett moraliskt regelvidrigt sätt skulle sätta stopp för en företagsetablering som skulle kunna ge många arbetstillfällen till stan. Särskilt gynnade skulle den kvinnliga delen av befolkningen vara, men även männen skulle ha stor glädje av etableringen. Man kunde också förutspå en kraftig ökning av turister och eventuellt nyinflyttade damer. Skitig Jens var på väg till ett möte med stadens borgmästare för att diskutera den uppkomna situationen. Mötet skulle ske på den lokala salonen Gordon Jeans Spa Bar. Skitig Jens anlände till baren i god tid för mötet. Han surrade fast hästen vid handikapprampen och klev in på baren. Hallå Jens, hallå! Längre bort i baren kunde man se två andra bekanta från förr. Stina Ståfräs och Ulla Bryggläpp. Något bedagade, men trots allt vid god vigör. Något skrapade i lacken. Plötsligt som från ingenstans stormade Grizzly Blackowski in med hammaren i högsta hög. Skitig Jens blev för en gång skulle överrumplad och han inte få fram sin pistol. I brådskan fick han istället tag på sin lätt erigerade läm som halvt om halvt hängde ut genom den här uppdragna gylfen. Det här kommer att gå bra. Det är jag nästan säker på, mumlade Skitig Jens och såg sig oroligt omkring. Plötsligt bröt helvetet lös.